Kom då! Nu har det gått 10 månader vill jag tro. Sen denna hög hamnade här och vi börjar göra i ordning på tomten. Då var det ju så att sist vi stod här då får ju kameran i backen och jag har fortfarande inte gjort något åt det där stativet. Min far är på väg hit nu. Så då är det att lasta med den här. Så det blir, jag vet inte, ungefär 1,5 lass är det väl som ska ta och klyvas upp då. Så det blir bra. Så det är väl egentligen dagens mål. Så vi ska göra så att vi ska kroka på 22an och sen så far vi bort då och börjar klyva det här. Men först så, som sagt, så kommer min far, så ska vi lasta det här. Så ja, vi väntar in honom, jag tycker. Det blir bra.
för dåligt. Det går på eldhagen. Så bara plocka upp och serva då? Ja. Härligt då. Lilla högen. Men du slapp ju i alla fall vara med och kapa upp ett. Ja, det var fördel då. Ja. Så nu är det bara lite stapling kvar och sen kan vi släppa den här veden riktigt skönt. Och då har ni ju varit med i varje moment i detta steg. För ni var ju med och tog ner det också. Det var ju på tomten här i förra sommaren då. Men du tyckte det var ett bra beting, va? Ett lass, stapla. Lagom. Lördagsmys. Lördagsmys, ja. Ja. Ja, men vi startar det här då så vi kan få åka hemåt. Vi kör på. Veden värmer många gånger och nu har ni ju varit med på alla steg. Det är ganska mycket arbete faktiskt för att få fram den här veden. Men ja, nu kan vi ju värma oss gött hela vintern. Tusen tack för att ni har kollat på det här avsnittet. Och glöm inte bort att gilla, dela och prenumerera så att ni inte missar någonting. Kommer ju ut lite andra filmer, va? Vi ser. Jag är lite sugen på att bygga en vedställ här. Ja. Vad tror du, Mischa? Jag tror att det skulle vara supersnyggt. Ja. Ja, men det. Det får bli nästa projekt. Ja, det får det bli. Tusen tack. Hej!